6 skolor i alla våra byar. Vi har äldreomsorg och vi har fler serviceboende. Vi har fler möjligheter till att flytta till nya lägenheter. Vi har en omflyttning av gamla gårdar och hus som har kommit nytt liv i. Vi har hittat en lösning på bredband. Man kan verka och bo överallt. Det är några vita fläckar, de är släckta. Och vi har självklart dricksvatten och elektricitet överallt. För vi har verkligen gjort en stor satsning på förnybart om 10 år. Tack! Tack så mycket! Ja, det är värt en applåd. Egentligen behöver man inte säga så mycket. Jag kan inte komma på mer. Lite fina cykelvägar, motionslinjer, nytt stall på Tirk, ny ishall som en privat aktör har byggt. I övrigt finns det allt. Tack så mycket. Ja, 10 år. Det går ju förbannat fort alltså. Vi från SD skulle väl kunna tänka oss att tryggheten är något bättre. Det är väl ingen som är förvånad här att vi tar upp detta. Att vi har ökat, säg 500. Då tror jag vi har gjort ett kanonjobb allihopa. Att vi har en infrastruktur som tillåter alla kommundelarna att verka. Att alla som vill ska känna att de trivs här, så att säga, så sitt. Ja, trivs helt enkelt. Och sin kärnverksamheten. Kommunen, kärnverksamhet i alla lägen. Och inte hålla på med något lullull. Snabba beslut, pang, pang, pang. Och förhoppningsvis inte 22 kronor i skatt. Tack så mycket. Ja, vi har fantastisk livskvalitet här i Tingsås som vi ska värna om. Både, alltså Tingsås kommun menar ju då självklart. Vi ska se till så att vi har, vi slipper köra in till Växjö för att handla. Vi ska välkomna alla som vill investera här. Alla större verksamheter, både företag och handel. Vi ska vidareutveckla det. Vi ska göra det enkelt för dem. Vi ska helt enkelt satsa på det vi har, och det är ju naturtillgångarna. Denna vackra bygd som vi alla ska värna om. Tack. Tack så hemskt mycket.